Start Subcell. Om någon här tar Neymar, ett jag går härifrån. Landslagstränare, det kan inte vara så svårt jobb. Hämta ett sådana här dumheter nu, jag ber dig. Vad vi än säger, vi kommer bli appen. Den här var svår. Ah, vad vi än... Besläpp min hand, mannen. Portugal, Sverige. Kasta han, mannen, i Marco. Okay. Romero, kör min bil. Välkomna allihopa till ännu ett avsnitt utav Freeroll-studion. Varan är där och garvar. Hussein är där och garvar. Alla är glada. Ramadan Karim. Låt oss börja. I dagens avsnitt... Nej, ska vi? I dagens avsnitt kommer vi påpeka alla fel Antoni har haft om Serie A. Arivan är här som försvarsadvokat och vi sätter igång. Men låt oss introducera panelen. Vi börjar med legenden. Har inte varit här på ett tag. Det är ingen prank den här gången. Det är Arivan, jag kan säga. Det är Arivan. En applåd. The leader of all baldies. Många har skrivit. Du är populär grabb. Så vad har du att säga till alla som vill att du ska vara här? Nej, jag ber om ursäkt att jag vann den här tävlingen. Som var för typ 3-4 månader sedan. Efter det där jag märkte grabbarna... Vilken tävling? Grabbarna slutade svara på sms, samtal. Det blev liksom shadowband. Vilken tävling? Men nu är jag tillbaka. Jag hoppas att grabbarna är tillbaka. Den originella fyran. Aj. Voilà. Kul att ha dig här. Tack. Ser bättre ut än aldrig. Nej, bro. Skägget kutt. Nej, valla. Man säger du har varit igång med dina burner accounts. Arvan tillbaka. Man säger dina burner accounts. Man säger allt kommer från samma IP-adress. Bro, folket gillar det de ser. Vad ska jag göra? Yeah. Allt jag vet är, när ni inte hade så många tittare, om ni jämför statistiken, ni låg högt upp. Nu är det vanligt. Jag vill inte nämna namn, men ni folk ni hämtar. Jag ser bara, hur säger du också? Han säger det är han som drar, inte du alltså. Vem? Han säger the GOAT. De Bruyne, bäst som att toucha Premier League. Okay. Han säger han drar i tittarna, bror. Vem är bättre än honom? Husse är också GOAT, jag ska inte ljuga. Sanningen, han är GOAT. Men det där De Bruyne, det var lite... out of pocket. Men tack så mycket, det är kul att vara här igen. Kul att ha dig här. Baran, jag säger han har redan nu han planterar grejer, propaganda. Baran idag, han är... Nej, idag ska jag... Han är Real-fan idag i alla fall. Ja, han är inte Djurgården-fan idag. Hur känns det? Jag är så här. Jag ska sitta så här idag. Sen är fötterna i kors. Jag ska bara lyssna. Okay. Och om någon säger någonting så här crazy, jag ska kasta bensin. Och jag hoppas att det blir mer crazy. Och att den personen får skit. Voilà. Ah. Fin keps, voilà. Bro, jag är trött på att vara kontroversiell. Du är inte kontroversiell. Allt jag säger, det blir kutt. Nej. Vad är kontroversiellt? Typ att Haaland är bättre än Zlatan. Det är väl inte så knas. Typ att AIK är sämst. Walla, gå inte in i AIK. Jag sparar det här till nästa avsnitt. Jag väntar på en tröja. Är ni så inbitna fans? Jag vet inte. Nej. Alltså, svensk fotboll. Är ni verkligen så? Jag inte, absolut. Ser du det som Real? Sen när det? Heja Djurgården, bro. Sen när är det här? Sen förrgår det. 2-3 åren. För jag vet inte, när Burner skrev, han är väl på Djurgården för typ 2 år sedan. Nej, det har jag absolut skrivit. Jag vet att du hejade på Barca. Det var från den IP-adressen. Jag vet att du hejade på Barca och sen gick till Real. Men jag tänker, Djurgården också, jag vet inte vart det här kommer ifrån. Så du? Vad sa du? Kör, gå vidare. Och the light skin of the group, den kattigaste av dem alla egentligen, Anthony Pretty Boy Flacco. No diri. Pretty boy Flacco! Hur mår du? Är hon bra, bror? Kul att vara här. Kul att ha ett Serie A-fan här. Så kan prata om vad som hände med Inter. Vad händer i den där ligan. För du vet, senast han var här, det var ju mycket surr. Det var vi, City och Leverkusen. Alltså, du står fast vid det du sa innan om Serie A? Ja, så fast. Men jag inte lika... Jag går inte lika hårt nu. Jag tar ett steg tillbaka som du. Men jag har fortfarande min åsikt här. Det var inte kul att vara kontroversiell. Nej, vänta. Du hörde vad han sa senast. Jag hörde. Tyvärr. Vad sa han? Att Inter är bajs, Serie A är bajs. Att han har kollat 2-3 veckor eller vad han sa. Han sa han har studerat, bror. Han sa han satt hemma, en intensiv kurs. Och han sa jag kom fram till att Serie A är katastrof. Men det säger väldigt mycket om hans fotbollskunskap. Alltså inte för att det var sån, men... Vad tänker du? Kör. Nej, alltså att Inter förlorade mot Atletico Madrid. Det där tyder inte på någonting hur ligan är. Om vi går tillbaka förra säsongen. Serie A blev framröstat som den bästa ligan i världen. Framför Premier League som ni så mycket älskar. Premier League är en bra liga. Jag kollar på alla. För andra, Inter, sett i 2 matcher, borde ha gått vidare. Men första matchen, om ni såg den, fuckade allt. Vi satt inte i våra lägen. Så. Andra matchen, så fort gick till straffar, jag skrev till grabbar. Jag skrev till Ali bland annat. Jag bara, är det över? Vi är ute. Så fort Lautaro gick fram, jag bara, det här är över. Han är kapten ju.
Kapten. Inte världens bästa striker. Han var straffläggare, Inter. Men han är så kutt på straffar att de tog bort den. De bara ger den till Calhanoglu. Och ni såg hans straff. Men jag visste. Kolla vilka som tog straffar. Klasen. Sanchez, jag vet inte vad han gjorde. Han sket i. Jag visste, jag bara, det är över. Och sen, för det tredje, ni pratar 1-1 mot Atletico. Ej. Atletico, är det ett dåligt lag? Nej, nej. Vad blev Real Atletico senast? Nyligen, ganska nyligen. 1-1. 1-1. Ja, och sen säger jag, jämför inte CL och ligan. Vadå jämför med CL och ligan? Det, alltså, det grejen det Koro sa. Bara. Nej, det Koro sa. Och alla, på gud, det ändå. Alltså, han sa att Natti hade sagt, du vet, det är enkelt att spela. Natti hade sagt. Men skit i, okay, skit i vem källan kommer ifrån. Skit i vem källan kommer ifrån. Men det ändå, det är en grej. Att spela på hemmaplan hela tiden, du vet, du är bekväm i Italien. För att det är samma sak vi pratar om Arsenal hela tiden. Arsenal går som tåget. Men när det är Champions League, då är det andra typer av, alltså, du vet, måste tänka på ett annat sätt. Det är men du fattar vad jag menar, du? Nej, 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 förlåt, nej, jag fattar ingenting. Okay. Jag håller ut, men det menar er två. Hey, don't shoot the messenger. Okay, men i alla fall, hemmaplan, det är bekvämt, man vet vad som gäller. Vi har varit i Bologna förut, vi har varit i Lecce, och vi har varit där förut. Men sen, när man hör, these are the champions. Allt kan hända. Allt kan hända. Slutspel, två matcher, allt kan 100%. Hända. 100%. Och därför är det inte samma sak som att spela i ligan. Nej, det men du tog det så långt att du sa att en hel liga var bajs. Ja, exakt. Jag tänker, skit i Inter nu. Han pratar om en av de största, mest ikoniska ligorna någonsin. Och i princip jämför den med Gyttja. Det får stå för honom. Men vänta, Arvan. Ej. Ni såg folket, va, hur de åt honom. Ja, det gjorde de fan. Var alla burners? Vänta. Om vi gjorde en all-time Serie A mot all-time La Liga mot all-time Premier League så där. Ja, fortsätt. Vem tar den? La Liga. Serie A. Nej, La Liga tar den tror jag. Ja. Sen tror jag Serie A kommer tvåa. Jag tror Serie A. Ja, jag ser inte emot där. Men vet du hur funkar det? Får man ha Christi? Alltså får man Christi PL? Du får Christi Juve. Du får Christi Juve. Ja, det han har. Serie A, du får Christi La Liga och Messi La Liga. Du får R9 Inter. Jo, alltså nej, jag tror vi kanske, det här borde vi göra. Wallah, jag vill göra det. Alla representerar. Jag tror att han har varit katt i tärningen. Ja, det kan vara. Men jag tror att Liga tar det. Men i alla fall, det är en annat avsnitt. Det är ett annat avsnitt. Nej, det är Wallah det här vi borde göra. Styr upp det hela. Det är det, jag fixar det. Men du har inget mer att säga och försvara Serie A. För Wallah, folk kommer kolla och de kommer säga, det här, jag har röstat fram Arivan som min representant. Kan du fotboll så vet du att Serie A är en bra liga. Det räcker så, I rest my case. Jag behöver inte gå in på detaljer och... Är det bättre liga? Är det bara för att det inte finns någon Mbappé, Haaland, folk tänker i död liga. Det behöver inte finnas en Mbappé, Haaland i varje lag för att det ska vara en skön, bra liga. De som vet. Jag behöver inte säga mer. Han vet inte. Han upprepar saker jag läst på TikTok-kommentarerna, olika konton. Jag som skrev dem. Vänta, har vi gått in i en beef eller har jag missat någonting? Vadå? Alltså, är vi inne i andra fasen, tredje fasen eller är vi tillbaka till första och släpper det? Andra fasen, man pussar varandra. Nej, det är över. För jag, okay. Märker du bara försöka här? Jag vet. Propagandamaskiner. Jag har en sak jag vill ta upp dock. Jag tror vi måste bli lite mer medvetna om att vi växer. Mm. För det gör vi ändå. Vi ska inte ta någonting ifrån oss heller. Vi har gjort ett relativt bra jobb. Inte för att vara sån, men... Jag tror vi ska fortfarande tycka det vi tycker. Det är klart. Absolut. Mm. Det är någonting vi tycker. Men jag tror vi måste bli lite mer medvetna om hur vi uttalar oss. Nej, du säger vi. Han syftar på sig själv. Jag syftar på mig, Kuru och Hot Take Anthony. Senaste. Kan du ge ett exempel på hur du menar, uttalar dig? Nej, du sa Duncan Guidetti. Det var onödigt. Väldigt onödigt. Fattar du? Kunde bara säga Guidetti. För han är grabb. Ja, fattar du? Det är onödigt. Wallah, om vi ska säga djupa oss och argumentera. Han är en bra spelare. Jo. Det är det som är grejen. Nej, vi överdriver. Nej, jag vet att du så här driver, yani. Men folk som kollar, de blir så, vad säger han? Men grejen, det är skillnad också. För om man pratar bara TikTok. Det, vad är det? Det kan vara 1,5 minut utav en 5 minuters konversation. De ser till hela kontexten. Exakt. Så då där är det svårt att kolla på kommentarerna och ta åt sig. Till exempel YouTube-kommentarer. Då det är mera, de har kollat längre period. De har sett hela surret. Det. Då man kan ta det. Det är som Khalid, Hus, de kollar alla avsnitt. Inte bara TikTok. 100%. Nej, så jag tror bara, alltså, vi måste nog börja tänka lite på hur vi förmedlar våra takes. Okay. Och kanske, du vet, svårt, du vet, sådana saker. Ja, tänk på det framöver. Nej, med andra ord, vi måste hålla tillbaka lite. Nej, vi ska se. Om du tycker intressant, det du sa var inte så galt egentligen. Jag syftar kanske lite mer på hur jag förmedlar saker. Kan du ge ett annat exempel? Det stora hela. Han lyckas, det va? Han hovar in dig och sprattlar bredvid honom. Jag undrar bara. Sprattlar upp i stranden. Vad mer? Vad finns mer? Många, bror. Jag tror bara hur vi säger det måste vi bli lite mer medvetna om.
Inte så, han är bush, han är sämst, vet du. Jag trodde du syftade på en specifik grej. Nej, det finns vissa, han är bush, han är sämst, den måste läggas på honom. Jo, ja. Bruno Fernandes. Men, kallas. Det var Serie A-representanten Arivan. Det kommer mer softa. Ja, okej, okay, jag är klar. Men jag pratar som han ska gå. Jag pratar som han ska gå. Tack för att du kom. Tack så mycket. Landslagsmatcherna. Det är vänskapsmatcher. Det betyder inte så mycket. Men betyder det när England startar en av sina bästa elvor de kan lägga ut, kanske? En av. Vem spelade inte? Ja, det alltså det... Declan Rice spelade, Bellingham spelade. Jo, Ollie Watkins istället för Kane. Kane spelade ju inte. Tänker du alltså folk som inte är skadade? Alltså, för jag tänker Trent spelade inte. Maguire spelade. Trent kanske inte hade startat heller. Maguire startar. Chilwell istället för Shaw. De startade en bra elva. Inte deras bästa. Men riktigt bra. Brasilien startade en bra elva. Sämre än vad... Nej, men alltså Vinny spelade, Rodrigo spelade. Men den där backlinjen... Lite så... Va? Backlinjen var helt jobbat. Jag förstod inte vilka det var. Men alltså allmänt, det fanns lirare. Och Endrick gör mål. Och Brasilien vinner 1-0. Er grabb. Walla, vet du vad... Hej, jag läste. Såg du målet, eller? Ja. Walla, någon på Instagram la ut... Endrick scores a banger for Brazil. Vad den enklaste tävlingen. Såg du läget han missade sen? Walla, brutal fan igen. Men gillade ni den ni såg som Real fans? Var, jag ska inte ljuga, det var en ganska boring match. Det var ganska boring. Jag gick därifrån efter, jag gick in på Twitter och sen några engelska grabbar. De har ganska bra koll på Englands landslag och sånt. De diskuterade och de sa Gareth Southgate har mött topp 10 lag. Topp 10 lag som har rankat topp 10. Mm. I olika tillfällen. Är det med? Topp 10 lag rankade 24 gånger har mött topp 10 lag. Han har vunnit 4. Det är illa. Ja, det är dåligt alltså. Sen började jag tänka, shit, de mötte faktiskt bajs i VM tills de kom till Frankrike. Bajs i VM? Jag borde inte sagt bajs. För nu alla iranier kommer tro att jag menar att de är bajs. Alla tunisier kommer tro att jag menar att de är bajs. De mötte Bush. De mötte sämre lag. De mötte sämre landslag på vägen. På vägen, jag driver. På vägen till EM, de mötte ett sargat Tyskland. De har inte mött... Wow, grabbar. Varje gång de möter wow-lag, torsk. När det väl gäller, de är inte där. Är det Janne Vibbar på Southgate, eller? Det känns som att det är Janne Vibbar. Inte out, alltså att han är samma, du vet. Du menar Janne efter 4 år? Nej, 100%. Vi pratar om Janne, obviously. Vi pratar om den här svackan, och den ordentliga svackan vi hade. För vi alla vet, VM 2018, det var goda tider och såna här saker. Men yani, de här efter de här 4 åren, det känns som att det har varit samma på Southgate länge nu. Och han har bara flaxat sig fram, som du säger. Mm. Han står och trampar bara. Han bara chillar där. Alltså, värsta spelarna. Jag tror jag kan lägga en 11, England. Hej, alltså lös det. Och de hade löst det. Alltså du vet, på gud, jag tror inte landslagsträning, det kan inte vara så svårt jobb. Alltså, jag tror inte alla. Tror ni? Alltså, inte om man är Southgate. Jo, det är svårt. Nej, men om du är Saudiarabien, då är det lite svårare, fattar du? Men när du har namn överallt, det är bara här. Men det är kemi också. Jo, det är lite av... De ses fattar. Inte hela tiden. Måste tänka sådär. Men England, de här, när de träffar på varandra, det, Spurs, det är det här, de spelar sitt lag. Bro, de, den ena, han går ut, hinkar, han... Ja, med varandra de gör det här. Nej. Rashford, jag vet inte vad han gör. Förut i England, det var ju det här. Det var svårt. Manchester-grabbarna satt tillsammans. Ja, men det är inte så här längre. Idag, de är... Det är det jag menar. En Chelsea-grabb är med Manu-grabben och Tottenham-grabben är med Liverpool-grabben. Mm. Det är sådär, Walla. Och det är sånt här jag hatar. Egentligen, vad jag hatar. Ja, du är som Roy Keane, va? Jag gillar den där, old school-auran. Obviously, det är inte ett fungerande koncept. Om du vill vinna mästerskap. Men jag gillar inte den här auran. Alla ska vara gullig med varandra. Ja, de kör samma lag, yani. Nej, bara så generellt sett. När jag kollar på en match, bro, det är gullig överallt. Ja, du menar motståndarna? Ja. Som när Bellingham och Vinicius kramar varandra. Nej. Bellingham, om någon, är inte den typen. Men det är landskamp, bro. Nej. Hade det här varit... Han passar dribbla och så han kramar vid Eldongarva mot varandra, bro. Hade det här varit VM-kvartsfinal? Vem kapar sin grabb? Foden. Jag tror, var det Foden som skickade någon? Nej, Toni Kroos, bro. Toni Kroos! Vem betalade han? Han skickade Tchouameni, bro. Han svär! Såg du inte? Nej, jag visste det där. Kading! Ola, han kapade och han sa. Och sen Tchouameni, han är där nere. Kroos, han går först mot domaren så innan han hjälper honom. Det är inte sådär Bellingham, han kramar Vinny. Men Kroos, han tänker det är tajt mittfältet ut. Han vill spela sina matcher. Men du menar, det var mer förut. Kom ihåg Rooney, Cristiano, när Portugal mötte England. Ja, sådana saker. Och inte bara det. Han fick Rooney utvisad. Ja, och i klubblagssammanhang också. När City mötte United, det är inte sådana här...
Det är inte hets längre, men, det, men bro, vi har sagt det här länge. Chilla med Rashford, jag gillar inte sånt. Jag saknar också det där. Ja, det där bro, det är samma sak. Klassik går inte samma. Men det krävs karaktärer för att ska 100%, 100%. Och jag tror inte vi kommer få de här karaktärerna någonsin igen. Jag tror att alla som föds nu, föds upp i den här eran av gulligull. Sen i sociala medier, alla pratar med varandra hela tiden. Svara på Nej, det håller med dig, håller med dig. Som Gary Neville, han mötte sin bror, han hälsade inte spår av. Jaha, det är sten och alla. Du hade inte hälsat på. Nej, jag gillar sånt, jag back sånt. På plan, det är plan. Alltså, El Clasico, om vi ska gå in på de här, Mourinho mot Pep. Det var ju vev på plan. Ska vi gå in i Inter Milan? Vev. Alltså, det är katastrof. Zlatan, Lukaku, sist det blev knas. Vem sa Jack? Han sa Jack. Återigen. Skit i nu. Varför ska du? Bara chilla, bro. Jag hade en grej, bro. Alla hör. Nej, jag såg bara. Här gjordes det. Bro, jag kollar på oss här, bro. Vad menar du? Inter Milan, du har inte varit hetsiga derbyn, eller? Obviously. Vilka var? När var det? Allt, bro. Det är klart, italiensk fotboll har alltid varit hets, bro. Och det är alltid passion, bro. När var hetsiga derbyn, Inter Milan? Förut, bro. Jenny, va? Nu kollar du när jag försöker hämta en aura. Alltså, va? Jag frågar, okej. Okay, igår. Men apropå den här cross-tacklingen, vilken jävla comeback han gjorde. Wow. Alltså, jag såg ett helt... Jag lovar NPS förändrade hela det där landslaget. Mm. Hur han fick Musiala och Wirtz att bara göra sin grej och frihet. Havertz var duktig. För det är ledare. Ja, det här är världsklass, bro. Wow, vilken lirare. Nej, Walla, och Wirtz och Musiala kommer spela stor roll för Tysklands framgång. Jag ser det nu, Walla. Om de unlock, det är över. Och det jag var emot Wirtz. Och det är fortfarande för tidigt. Jag fattar, men... Han mötte ett bra motstånd och han gjorde det jävligt bra, alltså. Bro, han är så duktig. Men Tyskland senaste åren, bro, de har bara slack. Varje gång, när det väl gäller, nu är det VM. EM. Bush. Men de har inte haft grabbarna heller. Alltså, jag lovar, lägg till Kroos i det här laget. De har inte haft så många fantastiska... Alltså, backlinjen och mittfältet har alltid varit svagt. Men Tyskland är inte kända för att ha den här stjärnan. Det är en maskin. Mm. Det är ett lag. Men de har haft sina grabbar. Jag menar, om vi kollar VM, när de vann VM senast, det var inte skojgrabbar. Det var grabbar, det var stjärnor, det var Özil, det var Kroos. Det fanns ändå spelare. Ja. Backlinjen, Neuer. Nu när jag kollade... Ey, på tal om Özil, har ni sett Özil? Özil, han har blivit djur! Alltså, Ahmed, mannen! Nej, Özil, han har tagit trend. Ni som vet trend, han tar det. Alltså, jag såg bara en video i gymmet, jag bara, vad händer, Özil? Nej, till och med Cristiano, han... han sa, ey, bror, du är crazy, wallah. Tyskland vann 2-0 i alla fall mot Frankrike. Frankrike, jag vet inte hur... Alltså, det är vänskapsmatch. Ja, vi ska inte analysera. Så vi ska inte djupa oss. Var ju det topp 5 någonsin? Var han bra, eller? Vem topp 5 någonsin? Jag såg inte matchen, bror. Mbappé. Fråga topp 5. Utveckla. Jag förstår inte vad du menar med topp 5. Vad gjorde han, Mbappé? Skapade han något? Jag såg inte matchen. Han skapade, ju. Okej. Det var bara det. För de som inte vet vad du menar när du säger topp 5. Vad är det han har sagt? Nej, han sa ju... Ni sa ju förra avsnittet. Nej. Jag vet inte vilka ni är. Jag säger ni. Freeroll-studion sa. Jag står inte bakom det här. Jag lablar bara så här. Freeroll-studion har sagt. Nej, men vad heter det? Att Mbappé topp 5 genom tiderna. Om han vinner en CL, typ. Och en Ballon d'Or. På det här bordet sa du... Om han vinner en CL och en Ballon d'Or, sa jag. Då har han topp 5 genom tiderna. Är han redan över spelare som Zlatan? Ja. Är det va? Alltså, det beror på vad du menar nu. Titelmässigt eller fotbollsspelarmässigt? Mbappé versus Zlatan. Vem tar du för men att vinna matchen? Men vad? Det beror på vad är det du jämför? Det är bara att öppna sina ögon och kolla på fotboll. Vad är det du jämför? Bro, han har spelat i franska ligan hela sitt liv. Vad är det du jämför? Vunnit VM. Okej, vunnit VM i franska landslaget. Nej. Hade Zlatan inte vunnit VM i franska landslaget, eller? Han har varit franska landslaget. Det räcker, bror. Okej, han var bäst i laget. Om Zlatan hade varit fransman och spelat i det där franska laget. De hade inte vunnit. Ah, okej. Och ta bort Mbappé. Eat that shit. Ta bort Mbappé. Vadå ta bort? Frankrike vinner inte VM utan Mbappé, bror. Okay. Du har lite mer där. Vänta, softa du. Nej, har jag sagt något om det? Zlatan, han har vunnit Serie A. La Liga. Zlatan är wow. Gjorde kaos i PL. Fast han var äldre och gammal. Han var inte sin prime. Han var ändå duktig. Gå till USA. Alla tänker, han är slut nu. USA, vad ska han göra där? Kommer tillbaka. Milan, Vines Scudetto. Ja. Franska, alltså bror. Hur gammal var Cristiano Ronaldo när han vann sin första Ballon d'Or? Det räcker, bror. Vi pratar inte om Cristiano. Nej, men jag har en poäng här. Jag har märkt, varje grej, när man pratar om något, han kommer, släpp min hand, mannen. Han kommer med, vet du det, Cristiano.
Men jag har en poäng här. Ja, alltid. Vi min pratar om Mbappé, Zlatan. Nej, Cristiano, det räcker det. Jag märker, vi har fått en arvan utan öron med mun. Han, vad är det du vill komma fram till med det här? Min poäng är, Shunon är bara 25 år. Okej. Okay. Vi får låta som att han aldrig mer kommer att göra någonting. Det har jag inte sagt. Men du säger nu, om han vinner, jämför Zlatans karriär med Mbappés karriär. Det är det du säger till mig. Du har säger Zlatan. Nej, nej, jag är som fotbollsspelare Mbappé bättre än Zlatan. Bättre än Zlatan någonsin. De är helt olika spelartyper. Han är 10, jag väljer Mbappé i mitt lag före Zlatan. Det var det min fråga. De är helt olika spelartyper. Det beror på vad du vill ha. Det beror på vad du vill ha och vad du redan har runt omkring dig. Exakt. Tack så mycket. Men om elvorna är helt tomma då? Vem är den första? Den första spelaren du väljer. Du ska välja Zlatan eller Mbappé? Nu, den är tom elva. Så där måste lägga upp. Vadå, måste vi lägga upp det så en perfekt era alley-up. Kriterier ni, det är för skumma kriterier. Tom nej. Elva, så här, jag säger bara, det beror på vad man vill ha. Yani. Frågan var jobbig. Nej, jag säger bara. Vem väljer du? Jag väljer Zlatan på det, ska jag tycka. Men om han vinner en Champions League och en Ballon d'Or, då kanske Mbappé. Nej, alltså, jag tar lätt Mbappé. Lätt. Mbappé, när jag ser spelare, bror, släpp mig. Alltså, kom igen. Bror, Zlatan, wow. Men när du ser Mbappé, du tänker... Obviously. Men alltså, ni, har sett, ni såg inte Zlatan i sin prime. Ja, obviously, sa jag. Ja, obviously. Men du sa Zlatan. Men bror, kan du se den chikana blicken, bror? Aha, jag ser inte vad du gör den kameran. Nej, han ljuger. Han driver med dig. Håll fast vid det du säger. Han. Nej, men Mbappé är different. Slabba P, bror. Fusk. Walla, han är different. Men alltså, som sagt, om vi ska kolla karriärmässigt, vem som har haft sådär, jag tar Zlatan. Yani, han har bara varit him. Men när jag kollar sig spelare båda, jag väljer. Om vi draftar nu, jag tar Mbappé före Zlatan. Om vi kör en draft. Easy. Vem väljer du där? Den är svår. Jag tänker primes där, men han sa jämför Zlatan Mbappé karriärmässigt. Då säger Zlatan. Han har vunnit typ överallt. Mbappé har kört franska ligan hela sitt liv, så han hämtar VM. Det är som att jag ska säga, R9 vann VM. Ja, han spelade i Brasilien, men han vann aldrig CL. Alltså, förstår du? Zlatans därför sa jag om han vinner Champions League. Ah. Fattar du? Jag var tvungen att ha men med du som tog kriterier. Upp sen som ett argument. Men vänta, han har vunnit VM. Zlatan någonsin varit så här bra? Va? Vad sa du? Va? Har Zlatan någonsin varit så här bra som Mbappé? Ja, jag tycker. Det året. Ja, men jag tycker det året. När han kom, vad kom han i Ballon d'Or? Jag tror han kom typ 4. Ja, någonstans exakt. Ja. Det finns inget år. Men bro, det är för att du ser snabbhet, flärd, förstår du? Zlatan är en annan spelartyp. Det beror på vad du tycker är fusk. Det är, alltså dina ögon, du tänker dig, det här är fusk. Han är Mbappé är världsklass. Tror inte att jag tycker Mbappé är dålig. Men så har Zlatan någonsin varit så här dålig. Eller bra? Nej, jag sa hans prime, Zlatans prime är inte bättre än Mbappé idag. Respektera McDonalds Uber One League. Ah. Eller Uber Eats League. Låt han komma till en stor liga och göra lite grejer. Då är jag beredd att kanske ändra min åsikt. Vi får låta som att han inte gör det här, har gjort det här mot världens bästa högerbackar. Han har skämt ut varenda högerback som finns på planeten. Så vem är kvar? Vart han än går, det är samma aura. Man ser på vissa spelare, det är samma aura. Ja, men då så. Vinny Junior upp till bevis. Kan gå vart han vill, det är samma aura. Lionel Messi kan gå vart han vill, det samma aura. Det bara är så. Vad ska jag säga? Cristiano Ronaldo, Mbappé, vart han än går, vart han än spelar, det samma aura. Ja. Men det är ingen säger emot det här. Då kan vi inte använda argumentet. Han har inte gjort det en stor... Han kommer göra det. Och det kommer problem. Varför nu, du säger man kan inte använda argumentet. Varför använder du det mot Messi förut? Det här, han spelar i Barca hela sitt liv och... Vem har sagt det? Messi? Det här, du har sagt det. Ahmed har inte sagt det här. Nu han säger Messi den här. Förut han sa Messi, Barca hela sitt liv. Jag känner igen det här. Shunon, någonting vi kan hålla emot honom. Hålla emot. Om Mbappé hade stannat i PSG hela sin karriär hade vi kunnat säga samma sak om honom. Men nu vet vi att han ska djup. Väldigt simpelt. Du säger att han använder argument som att Messi, han har stannat kvar i... La Liga så här länge. Jag kommer inte hypa honom. Men därför jag kan inte lägga honom över. Han har inte bevisat så mycket andra ligor. Det är någonting jag håller emot honom. Exakt, håller emot honom. Så det han menar är, men nu Mbappé, han har bara spelat i franska ligan. Han är klar för oss. Okej, men har han gjort något ännu? Han har gjort det, bro. Han har inte lirat det. Men han är klar för oss. Ja, han är klar. Vi får se hur det går. Killen, han kan se in i framtiden. Har han spelat en La Liga match, bror? Det är inte vad det handlar om. Jag vet att när han var 25. Jag vet. Han är 26. 25. Ha? Hejte en ny liga. En bättre liga. Kunde vi säga samma sak om Messi? Nej. Har Messi någonsin gått till en bättre liga? Han var i det bästa laget. Men låt oss inte jämföra vad Messi har gjort när han var 25. Han hade 4 Ballon d'Ors när han var 24 bast. Jag jämför inte det. Jämför hans argument. Varför har du aldrig sagt Mbappé för? Jag har sagt vadå? Mbappé lämnar nu. Ja, vi får se vad han gör. Han har stannat för han har samlat den här bror. Ja, vi får se vad han gör nu. Han kommer göra kaos, alla vet. Du tror inte han kommer göra kaos? Ja, han kommer säkert göra kaos. Men killen tar ut saker i förskott. Som när ni sa, Inter kan vinna
Det är inte att ta ut saker i förskott. Kan vinna, absolut. Alla kan vinna. De som är i slutspel kan vinna. Jag är så aggressiv, bror. Jag ser blodådror. Jag är så aggressiv idag. Ta din keps, du. Jag är så aggressiv idag. Kör, gå vidare. Hejde. Arvan vill att vi går vidare till... aggression. Portugal, Sverige. Vi fick se vår nya tränare, vår nya förbundskapten. Tror ni det fanns någon gladare på den här planeten den stunden som var gladare mer än Janne Andersson? Varför ska han vara glad? Va? Det räcker. Jag tror Janne Andersson satt så här och kollat på matchen och har varje mål. Bro, prata i mikrofon, ingen hör. Ej, vad är det här? Han har inte släppt att han inte fått... Nej, jag säger bara... Ni brukar se det. Okej, men i alla fall... Jag tror inte heller. Vad säger du alltså? Det här är inget riktigt test. Men alltså, kolla, om han satt bland folk, obviously han vill att Sverige vinner. Det tror jag. Men jag tror innerst inne, bästa, alltså i er. Nej. Det kan vara en sån känsla. Alla har... Jag tror inte, jag vet inte vad du... Jag tror han är i Portugal. Jag tror han fick en sån känsla så här, ni ser, det är inte så lätt va. Ja, men någonting. Det är hans första match, yani. Alla vet att yani, vi ska inte sitta och säga bro, det är Portugal, vi slutar dagen och sen det är hans första. De hade typ 3-4 träningar innan. Men bro, jag tror Jan Andersson tänker lite gott. Men nej, jag tror inte. Vi mötte kanske en av världens bästa landslag. Inte världens bästa landslag. Vi mötte en av världens bästa landslag, absolut. En av. Killen måste se mot, han säger det. Men nej, uppställningen, tyckte ni om den? Sveriges. Bror, jag gillade inte taktiken. Pressa högt. Jag älskade den. Ja, du älskar den. Därför 5-1 i götten. Sen slutade de lyckades justera 5-2. Det är en landskamp. Så här, det är en landskamp. Vi mötte ett av världens bästa landslag, som man sa. Just därför, pressa inte högt. Nej. Men han har en spelidé och han måste starta med den. Han kan inte starta med något annat och sen testa mot ett sämre lag. Nej, det är det här ni inte fattar. Man spelar utifrån sina förutsättningar. Ja, men han måste sätta dit sin spelidé. Han har en spelidé. Du kan inte gå första matchen och hitta på någon annan. För om du märker mitt material... Spelidén, det funkar inte med det här materialet jag har. Då gör inte det. Det är värt ett försök. Lustig, han sa på Fotbollsmorgon för några månader sedan. Lustig, bro. Jag tar ingen pass i seriöst. Nej, men vet du vad han sa? Han sa, han bara, vet du, alla vill se Sverige spela jätteoffensiv fotboll som han gjorde nu, John Dahl Tomasson. Men han bara, men egentligen, du vet, när du inte, när defensiven är bush. Okej, nu sa han att han bush, men gärna. Och sen, det är svårt att spela en offensiv fotboll. För att det kommer bara läcka bakåt, fattar du? Exakt. Jag ser hellre den här tråkiga fotbollen när de tog sig till varje mästerskap men spelade tråkigt. Åtminstone de var där. Än den här att de ska leka högpress, Barca, alltså bro, det räcker. Jag fattar. När han har varit... Och sen de ska missa varje mästerskap varje sommar. Och Nej, kolla nu. Alltså... I ett kval möter vi ett bra lag. I ett EM-kval eller VM-kval så kommer vi ha ett riktigt bra landslag. Den matchen tycker jag att, jag håller med dig, vi ska falla tillbaka. Men de andra matcherna så kommer vi möta Färöarna och grabbarna. Och då ska vi kunna spela hans idé. Mm. Och det är vad jag tror han måste våga implementera. Det var vad han gjorde, han implementerade en ny idé. Det gick inte så bra mot Portugal. Vad ska vi förvänta oss? Nej bro, man såg att Leao och Bernardo Silva... Analysera motståndarna. Du vet vilka du möter. Varför väljer du det mot Portugal? Gör det ikväll mot Albanien. Det är träningsmatch bro. Nej, jag köper inte det där. Jag tycker om det. Jag gillar att han vågar. Vi har varit för så här fega med 4-4-2. Det är en annan grej om han hade gått ut så här och spelat... EM-kval på det här viset. Första matchen här gör så här bara mot ett Portugal. Då är det annorlunda. Fattar du? Jo, men det är träningsmatch, eller hur? Mm. Arvan, jag tror om han spelade så som du sa, människorna i Sverige hade blivit galna. De har sagt, bro, vad händer? Det är träningsmatch, gör något. Och en Gökeres där uppe, spela fram. Han har Uno reverse på dig, bro. Nej, det går att spela, det går att falla bak, ändå spela fotboll, men du behöver inte pressas där högt, tokpress. Du möter Portugal, ett så pass bollskickligt lag med så pass tekniska, duktiga spelare när de har bollen vid fötterna och du pressar högt. De kan spela sig ur varje situation. Ja, bro, alltså det håller. Men i början av andra 10 minuter där, jag såg ett väldigt intressant Sverige. Högpress, vann bollen många gånger. Vann bollen högt, x antal gånger. Sen, inte kunna kapitalisera, det är en annan sak. Men jag ser potential. Ger det tid. Och jag tycker med den här truppen, vi är tillräckligt bra för att våga spela fotboll. Vi är inte så här Island där vi ska ha publiken och bara skrika och kriga och kämpa fram. Vi är så här, vi kan spela ut lag. Mm. Walla, Portugal, det är en stretch. Men mot sådana här lag som du sa, färre öarna. Men alltså till exempel mot Albanien. Om jag vore Jon Dahl Tomasson, jag hade gjort någonting som Erik ten Hag har sett som jag verkligen gillar. Jag hade flyttat Erik ten Hag har sett. Jag hade flyttat Lindelöf till kanten.
Du vet Lindelöf i United, han är inte ens fjärde mittback. Du vet, han är inte ens fjärde mittback. Han spelar antingen vänsterback eller högerback. Okej. Okay. Så vem ska ha mittback? Senaste, det är mycket vänsterback. Vem ska ha mittback? Starfelt. Det finns många mittbackar. Vi behöver, lyssna, Sverige behöver två torn. Marcus Danielsson. Han försöker få in den här Djurgården. Nej, jag försöker inte. Vi behöver två torn. Vi behöver två torn. Och de tornen är? Isakien är den självklara. Ja. Sen behöver vi någon. Det finns olika alternativ. Starfelt har gjort det bra. Det finns Lagerbielke. Det finns folk som, jag vet inte, men Lindelöf är för mig ingen mittback i svenska landslaget. Han är för liten. Är han kapten? Kapten, okej. Okay. Ja, kapten på kanten. Vänsterback. Chill. Och sen mittfältet där, vi kan inte spela med de två i mittfältet. Kajuste och Svanberg. Ja, vi behöver någon som är där för att bara tacklas. Så med andra ord, ut med Svanberg. Någon av dem. Vem tycker du? Kajuste är den som ska vara sexa, Jani. Svanberg är den som går upp mer. Då blir det Kajuste. Om det är så, om Kajuste inte kan spela åtta, då kastar han honom. Vad för tyckte ni om Emil då? Han blev bänkish. Emil Holm? Ja, ah, Forsberg. Ah. Ah, jag tror det är på tiden. Måste... Jag tror det är mer att Jani, han börjar bli gammal. Så nu, alltså, om det har varit match, då han hade kört med honom, jag tror. Men i och med att det är träningsmatch, han tänker att snart du ska ändå chip. Janne har gett honom Libro-tjänst, nu också Libro. Gör vad du vill. Ah. Det är på tiden, vi måste ändra lite. Men bro, det är så här, alltså, det är en grej att göra i United, bro. Men lägga det i Sverige som inte har de där... På Koran, han håller inte som mittback. Han håller inte som mittback. I svenska landslaget han kan hålla, bro. Han inte kan... mot Portugal. Nej, obvious, men det är Portugal, bror. Okay. Bro, kolla vilka han möter. Jag vet, men jag ratar inte Lindelöf som mittback. Fem öre. Nej, där kan jag ändå hålla med dig. Men det finns inte mycket alternativ. Nej, alltså, det är det som är problemet. Det är också, där håller med dig också. Finns. Ja, alltså, du taggar. Okej, yani, peace. Okej, peace nu. Nu är det peace för riktigt. Och alla... Här, man ska inte sträcka ut sina... Den ser god ut. Korpen i år. Oho, du kolla hur han bytte ämne. Ni ser fram emot Korpen. Men Softa, innan vi börjar med det, jag vill bara ta upp en grej. Har ni sett turkiska ligan? Alltså, vad är det som händer i turkiska ligan? Vad händer? Såg du till Fenerbahçe? Nej, jag har slaggat, bro. Jag kollar inte den ligan. Ingenting, eller? Vem kollar den ligan, bror? Vem? Berätta, vad säger du om det? Vad tycker du? Fenerbahçe mot Trabzonspor, okej? Batshuayi avgör. Slutet. Vad händer? Publik kommer in. Det här är inte första gången sånt här händer i Turkiet. Nyligen såg du den här, vems president var det som slog sönder domaren? Det är typ varannan vecka någonting händer. I alla fall, Trabzon supportrar, de springer in på plan. En han har kniv tydligen. En han kommer med hörnflaggan. Det blir vev. Man såg Batshuayi, han gjorde anime-grejer. Han började slåss. Alltså, har du sett de här videosna? En hade kniv, en hade hörnflaggan sådär. Du har inte sett det här, eller? Nej, det är sant. Det är Rock Lee mot Gara Naruto, bror. Jag säger bara turkiska ligan, ni borde kolla. Det är hetsigt. Men jag tror Fener och Trabzon, de har lite historia sinsemellan också. Men där, det är mycket passion. Ja, det är mycket passion. Jag skulle vilja gå publiken och kolla det värsta trycket. Det roliga är att den här domaren som dömde, kolla, lyssna på det här. Han dömde två veckor innan. Galatasaray besiktas. Samma grej händer. Han stoppar inte matchen. Alltså under matchens gång, folk dödar plan. Alltså där, du vet, bara kastar in massa grejer. Fener matchen, målvakten, jag vet inte, han får någonting alls. Alltså det är kaos. Han blåser inte av, eller han varnar för två veckor sedan matchen. Om ni kastar in grejer, kommer avbryta. Nu, Jack. Alltså matchen ska spelas till varje pris. Oh. Då han mycket ansvar på honom. Men man är nöjd där också. Man kan få stryk på plan. Nu går vi vidare till Korpen. Vad vill du säga? Nej, bro, jag ville bara, Jenny, förra avsnittet vi pratade om att vi ska starta Korpen-lag. Aha, okej. Okay. Sen, du är ju en stor potentiell spelare i vårt lag. Det kan vara så att under bordet vi redan har skrivit kontraktet, fattar du? Men vi har inte kommit ut med vilka som ska spela. Mm. Kan vara att du spelar. Vad tror sången, bror? Han försöker lura. Mitt fält är ditt. Får jag förtroendet? Jag är mitt redo. Mitt fält är ditt. Nej, men han vill också säga att han förtjänar Ballon d'Or. Nej, kolla, nu de här hämtar aura. Nu de säger massa saker. Bro, alla jag frågar är seriöst, vad tror du bara om i år? Det kommer vara roligt. Vad tror du, bror? Om säsongen... Kom, bra. Det kommer vara skitkul. Jag är glad, jag ska lira. Vart spelar du helst? Om du får välja position? Min kapten bestämmer det. Kapten här, bror? Ja, där han säger att jag lirar, där jag lirar. Ha. Som kapten, vart vill du lira, bror? Tränaren då? Vi behöver utnyttja alla dina skills. Vart vill du vara? Mitten, fri roll, yani. Han vill ha den.
Ja, men nej. Men han vill inte vara i mitten, bror. Han kan inte ta av det, bror. Kolla, nu har han inte sån här serie, bror. Nu jag måste spela mitten, bror. Nu jag måste spela mitten. Nej, nu om du spelar mitten, ät honom. Vänta, du kan inte ta av. Du säger själv, jag orkar inte. Jag har ingen kondis, jag är trött. Jag bara kommer vi byta varje gång du spelar mitten. Okej, jag kan spela vänsterkant. Är det här sant? Vänsterkant, nej, men han säger själv, jag orkar inte spela mitten. Nej, men det här var förra. Det här säsongen kommer vara en seriös. Vill du vara mitten? Nej, det här är inte, bror. Alla, nu väntas det att bestämma här. Jag kan ta vänsterkant. Vi kan variera, bror. Ja, vi kan variera. För det finns någonting som heter jobba hem också. Ja. Men jag tror det kommer behövas så mycket i år. Okej, men jobba hem när det behövs. Inte jobba upp, tappa bollen. Nej, men det kommer bli roligt. Det kommer bli roligt, ja. Nej, Walla Korpen kommer vara roligt. Och jag prediktar på att... Nej, vi kan inte säga alla som är med, tyvärr. Men jag har redan min prediction på Ballon d'Or, alltså. Mm. Är det någon vid bordet? Det är inte någon vid bordet. När vi kommer ut med laget, jag tycker vi ska lägga en hel sådär. Vem vinner det här, vem vinner det här, vem vinner det här. Ja. Vinner det här. Ja. Och ni som inte har gjort det, prenumerera. För vad gör ni annars där när ni kollar? Nu i helgen, när avsnittet är ute, söndagen eller lördagen, nej söndagen, då spelar City Arsenal. Stor möte i Premier League. Just det. Vi har City-fan här, jag ser rakt ut, City kommer käka Arsenal. Vilka alltså, hemma? Jag ser här, vilka hemma? City hemma. Jag ser City vinna. Alltså bro, för mig det är inte så här, alltså. Käkar ju inte att du liksom... Käkar, alltså det är en 3-0. Ja, nej, Arsenal har inte en chans. Så pass! Ja, jag tror det. Du tror det? Ja. Haaland ur form, KDB skadad. Vänta, KDB ska inte spela. Nej, nu skrämmer mig. Va? Ja, KDB är småskadad, bror. Han ska inte spela, Jani. Det är inte säkert med Jani. Om KDB och Haaland och grabbarna spelar, alltså Arsenal har ingen chans, grabbar. Okej. Okay. Jag ser det här nu. Men det enda som talar för Arsenal, det är att City har varit lite dåliga mot storlag. Mm. Men om de spelar sin fotboll bara... Och vem var det som called it? Vem sa... City kommer inte vara samma i år. Varför är du snäll mot han? Jag säger bara, man måste ge cred. Man måste ge cred. Han är som en tornado. Man vet inte om han kommer förbi eller inte. Man måste ge cred. Nej, men bro, de är fortfarande toppen i PL. Nej, men han de är fortfarande i Champions League. De är fortfarande FA-cupen. Hur gick det för dem FA-cupen? De ska spela mot Chelsea. Ja, finalen. Förstår du? Semifinal. Semifinal. Och sen andra semifinalen i Bushel. United Coventry. De fortfarande är med alla, alltså, förstår du? Vi kan inte säga, och vi alla vet att de startar alltid sin säsong, som du sa förra. De startar alltid sin säsong. Slutet av säsongen, bror. Ja, de kommer igång sent. Men vad säger ni, Arsenal City? Jag säger kryss. Jag säger också kryss. På sitt samma plan, om KDB spelar. Alltså, jag hoppas på Arsenal, men jag säger kryss. Men får på Arsenal för? För jag gillar inte City. Så här? Ja. Aha, jag förstår. Jag förstår. City är en Inter-final. Jaha, nej. Jag tänkte inte ens på det, om jag ska vara ärlig. Mm. Jag gillar bara inte City. Vägra släppa den, mannen. Gå vidare, bror. Nej, Walla, City kommer storspela, jag tror. Ja, mycket möjligt. Det är den nivån. Men det är nej. Man vet aldrig. Både Arsenal, det är inte för att de är dåliga, alltså. De är etta i Premier League. De har spelat bra fotboll. De leder i poängskillnad, eller hur? De har gjort mest mål kontra släppta in mål. Ja, alla vet att, bror, lag kan vara bra på sin hemmaplan, bror. Nej, men City... Liverpool vill absolut inte att Arsenal ska vinna för att dra... Vänta, vad? Det är Liverpool-hjärtat som pratar. Nej, bro, annars har jag inte sagt kryss. Nej, om ni... kryss är inte kanske... Kryss är bättre för oss. Jo, men ni vill ändå ha City lite längre bakifrån er. Bro, jag har redan sagt City kommer vinna ligan, alltså. Okay. Det är redan över. Någon sa till mig, bror. Han satt där i varummet. Den är... City kommer... Start subsell. Vi ska på Instagram, folk de har skrivit till oss och vi har massa intressanta. Vi försökte inte ta med några som vi har haft tidigare, så it is what it is. Den första, start subsell. Robertson, Carvajal och Di Marco. Det är en högerback. Ha? En högerback, två vänsterbackar. Bram, lägg Carvajal som vänsterback. Båda ytterbackar, bro. Vad händer? Oj, vänta, hörde du vad han sa? Bro, det är inte ens bra. Okej, grabbar. Men bro, du överdriver båda ytterbackar. Okej, ja. Lägg Carvajal vänsterback och han är ändå bättre. Men Jani, bro, Carvajal kör den här bilen, bro. Han därför var skandal uttalande. Okej, obviously, och inte lägga vänsterback. Men på gud, om någon här säger något annat än att Carvajal kör den här bilen. Men så ofta, snackar du nutid eller vad pratar du? Idag. Idag? Bram, Robertson har varit skadad. Innan Robertson blev skadad. Okej, idag den 25. Men bror, bara för Di Marco har haft lite hype nu senaste tiden, bro. Sluta, hämta ingen hype han, det är det som är roliga. Ingen är han hype. Va? Vem har hypat honom? Allmän, man säger han bara, han är de bästa. Jag tycker inte. Jag startar Di Marco. Och du bänkar? Jag bänkar Carvajal. Du säljer?
Robertson. Det här, du vet, han kollar på dig. Han är en avid Premier League-hatare. Nej, jag hatar inte. Jag säger bara det. Om Di Marco inte säljs, alltså han får inte ens sitta i bilen. Yani. Alltså bro, vi pratar på riktigt. Kom nu, igen, seriöst. Alltså, ja, vadå, vem säljs? Alla tider. Han, bro, kasta han, mannen. Di Marco. Okay. Alla tider. Det var ju det vi inte skulle prata om. Men bro, alltså, fattar du, det blir svårt. Jag fattar vad du menar. Det blir yani, sådär. Och då det var ju det vi inte skulle prata om. Men, ja, men då Robertson, kassa Robertson då, bro. Han har spelat två matcher i år, bro. Nej, nej, vi måste ta när han är frisk, men du fattar vad jag menar? Ja, fattar. Alltså. Okej, okay, om vi säger Prime då, hade den förändrats? Ja, i Prime hade den förändrats. Vad säger du? Då hade jag startat Carvajal. Ja. Och bänkat? Men alltså Prime, det är lite svårt att säga. När det kommer till... För ja, de andra... Di Matteo här. Nej, Di Matteo. Nej, men Di Matteo. Di Marco. Nej, men de andra, det, man kan inte säga Prime. Alltså Prime, Di Marco, han har haft sin Prime. Nu, han är som bäst nu, Jani. Hur gammal är han, Di Marco? Jag tror han är... Walla, ni vet 17 olika siffror. Jag skiter i. 17 olika tal just nu. De kombineras här. Nej, nej, jag måste tänka så att jag ser fel. Jag måste tänka, men han säker upp här. Ja, nej, men han är ung. Han är ung. Här, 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 här. Jag... Så ofta, 26. Jag tänkte säga 24. Walla, tror jag var äldre alltså. Han är 26. Ey, walla, grabbar. Robertson, driver ni mig? Nej, bro. Alltså, jag, om vi pratar gärna alla tider, bro. Då, obviously, han... Alltså, det är Robertson. Bro, det här Robertson, han har en video bara. Han har en video där. Nej, nej. Och alltså, Robertson måste starta. Ah, springer. Det är bara Robertson. Det är bara Robertson. Det är allt annat. Har Marco ett sånt klipp? Han har en tap in folks if they Han behöver ett sånt klipp. Han behöver ett sånt klipp. Ey, walla grabbar, Robertson. Walla, om du tar Robertson före Carvajal, bror. Det är skandal. 100% bror. Nej, kolla, nej. Jag säger så här. Carvajal, jag har diskuterat med grabbarna. Underskattad spelare. Ja. Folk pratar inte om honom när man pratar om ytterbackar. Men släpp Robertson, bror. Låt han vara. Låt han köra den här bilen. Och låt Carvajal. Han behöver inte ha bälte på sig. Han får sitta bredvid. Din grabb inte med där i bilen, bror. Han fick inte inbjuda dig. Ja, det där det är skandal. Hur, bror? Det är skandal. Han borde hålla lite med. Bro, du, chilla. Du. Man borde hålla lite med. Okej, okay, vänta, vad säger ni ens? Bror, Carvajal kör den bilen, bror. Carvajal kör, bror. Och sen? Egentligen kan köra bilen ensam. Nej, nej, och sen? Men Robertson... Men du sa ju nyss till Marco. Men bro, om vi snackar nu, bestäm dig, ja? Ja, om vi snackar nu. Ja, men då jag kommer sälja så Robertson, bro. Då har han inte med bilen. Jo, tack så mycket. Hållet, nej, ah, men exakt! Även innan men, skadan. Okej, innan skadan. Ja, då han är innan skadan före till Marco, bro. Pff, det är klart, bro. Alltså, han hittar på. Han säger bara grejen. Vi är alla nöjda nu. På gud, det här är ju bilen, bro. Men för mig, det är inte så självklart att Carvajal... Alltså, det är inte sådär. Han får låta som att Robertson är långt ifrån. Nej. Han är passagerarsätet, bro. Ja, men du får utan. Carvajal och all AC mot sig, yani. Jo, men det fick låta som att det finns två, du vet, en lastbil. De har två passagerarsätet, han sitter längst till höger. Grabbar, vet ni varför ni har... Vet ni varför ni har Carvajal där uppe? För att han har varit reliable. Han har varit någon man kan lita på. Han har steppat upp. Robertson. Vilket är viktigt. Men han har inte varit en ytterback med spets som ni tycker är... Carvajal! Sitt i inlägg mot Rodrigo. Bro, lyssna. Lyssna, den här killen... Det finns ju att stå upp inlägg när Robertson är i samma mening. Nej, för vet du vad grejen är? Just det här är underskattat med honom. Nej. Just det här. Vad sa jag nu? Just den offensiva biten. Att han är defensiv, alla vet. Men den offensiva biten är bra som båda. Jag ska säga han är bra ja, båda. Jag säger det. Jag sa ju det. Men Robertson är bra på att springa. Han är inte bäst på något. Han har inte den där... ska du påstå att Carvajal är en av de bästa på någonting i det han gör? Carvajal är bättre än Robertson i spelinlägg. I spelinlägg. Vad säger du, bror? Det enda Carvajal gör, gå till högkanten, pinga in dem. Han gör det 24-7, bror. Han har pingat in 10 år. Robertson och Trent nu, de har gjort det flera säsonger. 10 assister till... Robertson är mer hörnor. Robertson och Trent, de slår vad varje säsong om vem som gör mest assister, bror. Robertson är mycket hörnor. Hans assist kommer... Nej, bror. I spelet, hans vänster mot är guld, bror. Vilka långbollar, bror. Bror, jämför inte dem med Trent eller Carvajal. Hur kan du slänga in Carvajal i samma mening som folk som lägger långbollar? Walla, jag förstår inte det här. Robertson är ingen långbollshuno. Nej, men han är mycket bättre än Carvajal på det. Nej, Robertson har bättre fot än honom. Nej. Tack att du steppar upp. Carvajals högerfot är jävligt underskattad. Nej, den är 100%. Ser du vad jag menar? Ey, Arvan. Det är en underskattad, fantastisk spelare som går under radarn. Och han har varit, jag säger, consistent. Han har varit där. Fattar ni? Det är därför vi lägger han wow. Men han är inte den här... Robertson. Robertson... Vänsterfot är hur överskattad som helst. Vet du vad han... Bro, vad är det som är så nice med vänsterfot? Nej. Han är hunger. Han springer. Nej. Jämför det med Carvajal. Bro, han... okay, nej, bror. Alltså, på gud. Voilà. Va? Bro, men först, att du säger det inte ens långt ifrån. Bro, det är så här att Carvajal är... Va? Den shunon, bro. Ah, va? Jag tror... Alltså, voilà. Alltså, bro, Robert. Voilà, Di Marco, han försvann från hela konstationen. Bro, han försvann inte. Någon kallar han Di Matteo nyss. Kallas, då vi... Alla. Ah, det är inte... Du valde med hjärtat.
Nej, vad du hjärta? Ja, jag tog DiMarco. Men om jag ska välja mellan de här två. Du vet vem jag tar. Carvajal. Nej, det här är du en Premier League-hatare. Det här är longevity, bro. Du vet själv. Vi håller oss till försvaret. Men ännu längre tillbaka. Oj. Målvakter. Startsabsen nummer två. Neuer, Casillas och Buffon. Får jag börja, eller? Arvan, du får börja. Jag startar Buffon. Vad säger du, Baran? Jag startar Buffon. Casillas sitter bredvid mig. Och Neuer... Guts to go. Bro, vem ratear målvakter? Alltså målvakter, bror. När målvakter, bror, när alla är på toppen, då var man där. Alltså på gud. Du vinner ingenting utan en bra målvakt. Ja, obviously. Vadå, var det kef det jag sa? Nej, jag menar, förstår du? Du menar alltså målvakter är värdelösa, jag behövs inte. Nej, du säger ju bara saker som inte jag har sagt. Jag säger bara, när de är på toppen, Neuer och Casillas från, låt dem bara vara det. Låt oss inte, alltså du vet. Jenny, när du är bra... Det är svårt att skilja på dem. Förstår är det, menar? Är det så här du tackar Courtois efter att han räddade er mot... Nej. Vi vinner inte Champions League. Vi kommer inte ens närheten. Ja, exakt. Courtois, vi vinner ingenting. Men Courtois är bäst. Courtois var den viktigaste spelaren i vårt lag. Det är Champions League. Ja, 100%. Jag håller med dig. Viktigare än Benzema till och med. Ja, mycket bara så att folk förstår hur viktig den målvakten är. Absolut. Wow, jag håller med dig, bror. Nej, men alltså... Vi vet hur viktig han var. Allt. Men så här, de vem är bäst? Neuer och Casillas. Okej, okay, men vad säger du? Walla, det finns Neuer är bäst. Okej, lägg han där. Du startar Neuer. Startar Neuer. Nej, startar Casillas. 100%. Kolla. Startar Casillas. Sen... Bror. Okej, jag tror det är Bajs också. Sen... Jag bara höra det här nästa. Sen det måste vara Buffon. Sen det är Neuer, bror. Men egentligen, för jag gillar fötter. Jag kommer lägga Neuer före, bror. För jag gillar fötter. Du, får jag höra det? Bror, alltså målvakter. Alltså. Jag joinar min Baldi, bruv. Och jag säger som han sa. Det var mest logisk. Buffon, Iker och Neuer. Nej. Vad säger du? Han kommer säga Neuer först, kolla. Neuer, etta. Oh my god. Före Buffon. Före Buffon, men Buffon sitter bredvid honom. Aha. Och Casillas, Real Madrid-legenden där bak. Ey, vad skiljer... Grabbar, tack härligt för att du nickar. Alltså, Walla, nej, kolla, att inte ta Buffon först i den här listan. Nej. Han, bro, va? Walla, ey, ni som tittar. Han pratar om Mbappé, han pratar om vad folk har vunnit. Bror. Ska vi gå in i Buffon? Ja, gå in. Vadå? Gå in. När du pratar om Mbappé, har Buffon vunnit CL? Nej. Varför pratar vi om Mbappé som att CL var värsta grejen? Sen men, du vill inte höra men, det bro, där. Men vi snackar anfall nu, vi snackar målvakt. Det spelar ingen roll, vi vet att en målvakt, Courtois vann om CL. Buffon är en bättre målvakt än Neuer, bror. Hämta inte sådana här dumheter nu. Neuer, han har ändrat alltså, målvaktspositionen. Buffon, han är en dinosaurie. Kolla, dinosaurie, jag ser inte såhär respektlöst. Men det är för att du inte har sett Buffon. Alltså, jag när han var som bäst. Ja, du såg han nu när gammal. Han är en dinosaurie, men jag ser ändå respektlöst. Nu kolla, med all respekt, Buffon är skit, Edri. Kolla. Hade Italien vunnit VM utan Buffon? Absolut. Om vi ska dra... Absolut. Såg du finalen? Eller ja, jag vet inte hur gammal du var då. Nej, men kolla. Italien, Frankrike. Nej, jag säger ingen diss. Italien, Frankrike, de som såg den matchen, utan Buffon, Italien vinner inte den där matchen. Nej, Buffon, bro. Buffon är Buffon. Det är allt jag Zidans nick där. Alltså, Neuer, alltså, det är 15 tappar om året. Hans nick på vad? På matchen? Materazzi eller på bollen? På matchen? Vadå, under matchen? Kolla, det jag vill säga är, alla de här... Du menar skallningen, men inte det? Alla de här är wow. Alla de här, wow. Man kan argumentera att de är bäst. Nej. Också Neuer. Men jag ser Neuer etta, för det han har gjort med fotboll, alltså han har ändrat positionen helt. Håller vi med där? Håller vi med varandra om att, det där? Att målvakten håller i bollen mer. Vi vänder på det. Vem har flest tabbar? Vem får ni upp i huvudet? Men nu till exempel, alltså du kan inte jämföra en... Exakt, fattar du? Det är svårt att lägga... Han är risktagande och många gånger du har backfire på honom. 100%. Ja. Men det är svårt att lägga en sån där, att du kan inte lägga det mot honom. Nej, jag säger bara... Neuer är en bättre shotstopper än Buffon alltså. Okay. Och bättre än Casillas. Shotstopping. Okay. Jag ser det här nu. Jag ser det. Ja. Reflexmässigt och allt det där. Ni får alla kommentera. Du sa Casillas bro, det här. Alltså alla målvakter, grabbar. Jag vet inte. Bro, det är någonting målvakter. Bro, när du är bara bra, du är bara fuska, tycker jag. Du är skön. Sen släpper målvakter, bro. Jag ska inte ljuga. Nej, alla de behöver kärlek. Det här kommer bli intressant. Se vad folk säger. Alla kommentera vad ni tycker. Jag vill gärna höra. Och, nu, och kommentera vad... ålder också. Nej. Alla, tack. Det var det jag ville säga. Men jag vill veta, om de säger Neuer, då blir det obviously de under. Aha. Nej, det är inte det. Det är som när folk skriver så här, vadå, är inte Cruyff och Pelé bättre än Sebram? Walla, den här konversationen, bro. Men man behöver inte ha sett alla för att veta att någon är bättre. Men bro, nej, obviously, vara, men bro. Det är som att jag säger, Maradona, han är bättre än Gyökeres. Okej, men vadå, såg ni Maradona spela? Förstår du, man behöver inte ha sett allt. Man ska inte ha den diskussionen. Man kan kunna ha vissa diskussioner också, tycker jag.
Ja, du ska kunna säga vissa saker om vissa spelare. Bro, du är 12 bas, du kan inte gagga med mig om att Pelé är bättre än Messi. Nej. Ja. Alltså, det är för konstigt. Chalas, vi gjorde vårt i försvaret. Vi går längre upp till mittfältet. Väldigt intressant. Arvan, jag tror jag kan hans. Nummer 3, startsuppsel. Kroos, Pirlo, Xavi. Vad säger ni? Alla grabbar, det ser ut som att vad vi än säger, vi kommer bli apt. Vad vi än säger... Den här var svår. Vad vi än säger, kommentarsfältet kommer äta upp. Ja, valla. Väldigt svår. Men jag har min nummer 3 i alla fall. Mm. Den är jag säker. Han som sitter där bak. Bekvämt där bak. Kom fram till micken, bro. Du verkar tänka. Vad säger du? Vet du vad? Eftersom folk tänker, jag kan börja. Och jag vet att folk inte kommer gilla det här, men det här är någonting jag säger. Men Kroos-kärbilen. Kroos-kärbilen. Får jag gissa din? Ja, kör. Du säger Kroos? Ja. Du säger Pirlo, Xavi? Nej, tvärtom. Okej. Okay. Jag säger Kroos, Xavi och Pirlo. Okej. Okay. Det är min. Kroos, Xavi, Pirlo. Här bak, de gillar den i alla fall. Vi får se om kommentarerna jag älskar den. Khalid gillade den. Jag tror han inte håller med dig alls alltså. Nej, jag håller inte med. Nej, det är okej. Det är okej. Alla behöver inte hålla med varandra. Men den här är tight. Jag har Pirlo. Etta. Kroos bredvid. Och sen Xavi där bak. Okej. Okay. Wow. Jag kör det handlar om preferenser också. Ja, men jag kör en... Nej, vi förstod att Xavi skulle vara din etta. Xavi etta. Men Kroos är bredvid och sitter jättebekvämt. Aha. Och han har det skönt. Okay, och mysigt. Men Xavi kör den. Och Pirlo? Pirlo har det bra där bak också. Han får styra musiken och sådär. Men han sitter där bak. Han sitter där bak. Det är sjukt hur underskattat Pirlo är. Svär. Vadå? Det här är grabbar, den här är jobbig alltså. Tight, men alltså, fattar du, bara man säger Pirlo. Alla sitter och det är väldigt bekvämt. Vad vi än säger, det kutt. De är ju i den här konstruktionen av en anledning. Men det finns ju bara en person som kör, bror. Det är tysken. Han kör sina tyska bilar. Die Mannschaft. Men vem? Volkswagen. Bredvid honom, han har sin spanska broder där. Xavi. Och sen där bak, bekvämt i alla fall, Pirlo sitter där. Nej, de byter. Ibland, du får köra. Långsträcka, alla byter. Fattar du? Roadtrip, alla får köra. Roadtrip är inte bara en självklar förare. Ni får byta lite. Men jag tycker Pirlo över Xavi, den är den... Nej, det är den galnas... Jo, den är lite så... På vilket sätt? Nej, i så fall, Kroos före Pirlo, alltså i hans krets, är nog värre. Kroos före Pirlo. Ja, jag tror den där. Nej, Kroos alltså, före Xavi menar jag, förlåt. Nej, att säga, jag tror egentligen att säga Kroos före Pirlo, för många, jag tror det är crazy alltså. Jag tror det är den värsta, Men vi får inte, alltså Kroos, han har bara nått den här nivån av, alltså, Wallen, vi måste... Och han fortsätter lira, bror! Eller har du med ändå? Alltså, han har nått ändå. Vem? Kroos? Ja. Ja, du tycker till och med han är över Xavi redan, sådär. Men som sagt, det handlar om preferenser. Alltså, vad Det är också sant. Om vi lägger Modric istället för Kroos? Modric kör. Modric. Om vi lägger Modric istället för Pirlo då? Modric kör allt. Okej, okay, Modric han är bara så klar etta, eller? Modric, jag har en svaghet. Alltså, Modric, han är etta. Det enda som skickar honom till Zidane. Annars blir Modric kör. Nej, man kan argumentera för Iniesta där. Du kan, inte jag. Nej, för många kan. Jag tycker Modric. Modric bättre. En Iniesta? Jag tycker Modric kör. Kalla. Bilen med Zidane också? Nej, Iniesta. Zidane då, Zizou etta. Men jag tycker, kallas. Iniesta och Modric, vi har redan haft den där startsuppställningen. Iniesta Modric. Men den här var tight i alla fall. Den här var svår, Kroos. Alltså om Kroos vinner EM, om Kroos levererar så... Wallach. Du vet, defensivt mässigt, jag menar inte Bellingham, han har varit så offensiv. Mittfält, han har varit bäst i Real Madrid då. Alltså Wallach, han är fantastisk. Om han kan göra det här ett år till, vinna EM. Alltså, bror, kanske Modric behöver flytta på sig lite. Så pass. Kanske. Jag fattar vad du menar, men det... Vunnit VM, vunnit Walla, VM, vunnit... Men han gör det varje år. Och du vet, varje år det är så här... han är fusk, men ingen sur om honom, fattar du? För det är alltid kanske någon annan som gör något skit. Jenny Bellingham till exempel, han tar... Alltså, för att alla pratar om Bellingham just nu. Men på Gud Kroos, varje år, varje Champions League, även i Bayern München. Även, vi vet det, i landslaget också, han är fusk. Men, Walla, det är inte det här surret. Jag tror i alla fall Kroos blir den bästa tränaren av dem. Walla. Alltså jag tror tränaren släpper. Om han blir tränare. Nej, han kommer bli. Och han kommer döda dem. Ja, jag tror han kan bli en bra tränare. Även om Xavi har vunnit La Liga och det här. Ja, det är svårt att säga. Jag tror faktiskt. Chalas. Startsuppsel nummer 4. Och det handlar om svenska spelare. Alexander Isak. Gyökeres. Och Höjlund, jag bara svenska spelare, han är inte en svensk på det. Men Danish friends. Vad säger ni?
han har sin klar alltså. Han kör så här. Han har inte ratt, ja. Han kör med knäna, bro. Han kör med knäna. Nej, den där målgesten är så kattig alltså. Walla. Okej. Du, nu, vad går vi på? Gå på det du vill. Kolla, det är också lite mer inne på det där. För att Alexander Isak kan köra bilen beroende på vad vi går på. Jag tycker han kör. Vad vill du gå på? Walla, alltså, bara allmänt. Sen han startar. Nej, grabbar, de här vi tar nu. Hur de är nu? Från dag nej, ett det går att säga. Nej, Isak, han har skador. Han är... Ja, men alltså, ta det bästa du har sett av den här spelaren. Okej, kör. Alla är det bästa du har sett. Isak, kör. Walla, jag hör det där. På Gud, jag kan höra det där. Ja, jag hör det där. Och sen Jökeres, jag kommer lägga i passagerarsätet. Och jag kommer lägga Höjlund längst bak. Men grejen, jag förstår att man kan lägga Jökeres längst fram. Men sen, jag har också, du vet, portugisiska ligan, Prem. Du, Höjlund du har assist oavsett. Bro, Höjlund, bror. Höjlund, ni har alla assist, eller? Ja, ah, alltså, broski. Jag lämnar honom i Köpenhamn och jag åker, ja. Bra, de hypade när han, du vet, han började panga innan han skadade sig. Ah. Alltså, på Gud, hans mål, någon sköt. Alltså, han duckade. Bam, mål. Det var hans mål. Ibland strikers gör sådana mål. Men grabbar, ni vet, han får mest yani, hjälp i laget. Av alla de här strikers i PL och alla lag. Walla. Vem? Höjlund? Ja. Alltså han får mest passningar till sig. Minst. Minst. Ja, ah, jag vet. Minst. Ja, jag hör där. Ah. Såklart. Ja, det han kollar vem han har där bak. Ja. Men. Men Walla, underskattet honom. Ni kan inte bara slänga. Nej, nej. Jag kommer med alltså, där. Jag kommer med han dag. Alexander Isak är bättre än Höjlund. Vi börjar där. Jag slänger alla, i han där bak. Det är där jag inte vet. Jo, Alexander Isak är en bättre striker än Höjlund. Hittills i alla fall i karriären. Och jag personligen gillar Gyökeres mer än vad jag gillar Alexander Isak. Det är bara jag. Jag tror jag Höjlund över Isak alltså. Walla. Höjlund över Isak. Ja, jag svär. Så säg din ordning. Gyökeres. Kolla, jag kommer lägga Gyökeres för jag dör för hans målgest. Och för han har gjort kaos i portugiska ligan. Nej, i världen. Han har 50, han har mest poäng i världen tror jag. Av alla spelar 50 eller någonting. Jag kommer lägga han etta. Av det jag sett, det här det är något sjukt. Jag tror inte Isak eller Höjlund hade gjort samma sak. Exakt, jag håller med. Jag tror inte. Jag köper det, Walla. Men sen folk kommer säga, men bro, du har knappt sett portugiska ligan. Mm. Okej, okay, kommentera det. Jag bryr mig inte. Mm. Två dock. Höjlund. Okay. Jag lägger Höjlund över Isak. Höjlund över Isak och jag ska säga varför. Så Isak är sist? Ja, men bror, han sitter bekvämt, bror. Låt han vara. Isak, också en fantastisk spelare. Tyvärr, alla de här är bra grabbar. Men Höjlund, han har den här dagen. Jag ska säga dag. Alla är dag, Jani. Vad händer? Real men, har ni sett? Men jag tror inte Isak kan vara bekväm när han ser kvalitet. Alltså, han ser Höjlund framför sig. Nej, för Höjlund, han har inte fått service, bror. Det här shunon... Bro, Höjlund i Newcastle pangar inte. Jag kan inte se Höjlund i Newcastle panga. Jag kan inte se det. Walla, jag kan se det. Jag ser inte det. Och jag kan se så här. Om båda spelade i fett bra lag, Höjlund hade gjort det bättre än Isak. Jag tror det, Walla. Det finns en anledning till Höjlund... Alltså, man vill ha... Okej, nu det ryktas Arsenal vill ha Isak. Men det var massa, innan han taggade till Newcastle var det massa rykten om Arsenal, United. Arsenal vill ha honom. nej, Walla, jag tror bara Höjlund, han har den där dagen i honom. Jag lägger han där och sen Isak där bak i bilen. Aldrig. Gyökeres grej, alltså, obviously, jag kopplar Gyökeres kan vara etta. Den här säsongen, absolut. Fattar du? Men Isak har varit skadad. Du måste tänka så. Så jag tar bara allmänt och därför, bro, Isak det han gör, bro. Nej, Isak etta. Bra, kan alltså, Höjlund ha sådär... Nu har jag kanske gjort det, jag kanske bara säger någonting. Kan han ha den här mot Liverpool som Isak hade? Nej det är inte Höjlund. Det är inte han, bro. Han alltså, nej, men han ger det annat. Men, just, jo, ja. Men av de här tre, jag tycker han är sist. Men Höjlund? Ja, jag håller med dig. Alltså, jag gick mycket på vad jag tror om spelarna här. Det är det. Min lista baseras på potential. Isak är med. Nej, det är min lista, bror. Om det är potential, Isak är med. Jag kan inte ha olika listor. Jag kan en lista för här, en lista för här. Hej, lyssna. Gör vad du vill. Det här är min lista. På det jag har sett, Isak är etta. Men på vad jag tror om spelarna... Nej, det finns ingen sak. Okej, men han frågar dig nu. Till idag, vem har varit bäst? Idag, vem som är bäst? Ja, från första dagen. Det var han som ställde frågan också. Då det är Isak. Och två. Shambles! Gyökeres. Men det är inte min lista, bror. Okej. Okay. Jag fattar balla, det är dum, bror. Okej, men chilla. Vi kan decipher det. Vi kan decipher. Ja, okej. Okej. Höjlind etta. Kallas. Men ni slängde shunon för snabbt, ja. Alla Man U-fans, de vet. Höjlind. Vad var din lista? Gyökeres etta, Isak. Och du hade som mig, Isak etta. Isak, Gyökeres.
Höjlund. Jag är en rolig, jag är en rolig. Det är inte värsta spelaren, men Walla, den är rolig. Det är inte värsta, okej? Okay? Det är inte värsta, men jag vill bara höra det från dig, speciellt från dig. Okej. Okay. Nummer 5, startsuppsel. Bastoni. Christian Romero. Och Gabriel Magalhães. Oj. Nej, men du säger oj, Arivan sa. Nej, men nej, jag reagerar bara på att du sa Bastoni. Obviously, jag kommer starta Bastoni. Ja, ah, men varför är det... Men är det för att du är Inter-fan, eller? Jag är eller? Interista, vadå? Nej, men förstå, då tänker du fel, bror. Hey. Ta av dig det är min lista som Ahmed, vadå? Ja, men det kan vara han, vi hämtar argument. Ja, ah, jag tycker Bastoni är bäst av dem här. Jag ska inte ljuga. Tack så mycket, Khalid. Han bara, hur många Inter-matcher har du sett i ditt liv, bror? Jag har sett Romero, jag har sett Gabriel Magalhães. Jag behöver inte... Han hämtade, det var bra insyn. Han gav oss yani, uteslutningsmetoden. Vad sa du? Bastoni? Fattar du? Han har sett den här och de här. Okej. Bastoni, ja, det är sant. Han har varit konsistent och jag tycker han är etta. Romero, jag skulle lägga två. Och Magalhães tre. Nej. Det är min lista. Walla, Gabriel Magalhães. Han kör bilen, bror. Gabriel Magalhães kör den här bilen, bror, grabbar. Men, vi måste lyssna på honom. Gabriel Magalhães är faktiskt Walla. Alltså, nu de senaste, bror, han har kommit igång ordentligt, bror. Romero, alltså efter hans skada, bror, vi har inte senaste, så mycket. Vad jämför vi? 3-4 matcher nu, eller vadå? Men bror, Romero har spelat 2-3 matcher den säsongen, bror. Han spelar nej, nej, bror. Vi pratar Gabriel Magalhães hela säsongen, han har varit bra. Han var duktig. Ja. Walla. Han var bänk i början, men han var duktig annars. Alltså, Walla, bror, alltså Arsenal minst hålla nollor i Prem också. Alltså, nej, mest på minst hålla nollor. Mest hålla nollor, alltså minst insläppta mål. Det är, bror, det är ett seriöst lag, bror. Någonting i mig säger att jag kan inte ha Bastoni längst bak. Det är bara någonting som Imi som säger det. Nej, vet du vad som säger det? Nej, vet du vad som säger det? Just nu, han vill ha Bastoni längst bak. För han vet, han kollar inte på Inter och ingen av oss bryr oss. Nej, jag har sett Bastoni, jag har sett lite av det. Jag har sett det handlar inte om det, även om du har sett, det är den här, om vi alla lägger nu Bastoni längst bak, det kommer vi säga, ej, ni kan inte se det här, fuck, lalalala, fattar du? Lägg han bara där, jag vet att du vill göra det, bror. För så aggressiv. Nej, det handlar inte om aggressivitet. Så du lägger han längst bak? Bror, det räcker, grabbar. Nej, ja, men det är ju nej, jag håller inte med. Du har inte sett det därför. Det, du måste vara jag har sågt 2-3 veckor, bror. Du sa till mig tillräckligt. Romero kör min bil. Walla, jag dör för honom. Men bror, nej, men, det är inte så farligt. Jo, det är farligt. Jag dör för honom. Vad är din lista, Ahmed? Bro, Cristiano Romero är inte etta i alla fall. Vem etta? Jag tror du måste ha Gabriel, nej, Bastoni. Bastoni. Tack. Gabriel, Megan Thee Stallion. Och sen Cristiano Romero. Okej, men i alla fall du har Bastoni etta. Ja, bror. Walla, men det jag sett. Vadå? Min bror inte fan, jag kollar matchen med honom. Vadå? Jag gillar inte det här. Vad är det du inte gillar, bror? Jag gillar inte det här. Okej, vad gillar du inte, Antoni? Jag gillar inte det här, grabbar. Han kollar inte, men han gillar, han argumenterar mot de som kollar. Nej, men Cristiano Romero etta för mig, det är den värsta. Nej, Cristiano Romero för mig, jag älskar barn. Jag tycker han är fantastisk bollförande mittback. Men han är bättre än alla tre med fötterna. Nej. Bastoni med fötterna. Bastoni Bastoni har fötter. Cristiano Romero fötter. Ja, obviously, ja. Cristiano Romero har hela fötter. Hela Spurs lead. Walla, Gabriel också har fötter. Bro, har fötter. Men inte ändå. Men Bastoni. Bastoni är bra med fötterna. Gabriel har huvud. Det är därför jag säger Bastoni är min tvåa. Men Cristiano Romeros fötter är så... Nej, de är... Nej, jag har två, bror. Fortsätt. Så är du underskattade? Eller skulle du säga unika eller något? Nej, han skulle säga underskattat. Han skulle där. Unika! Hela Spurs upplägg. Det börjar med Cristiano Romero. Det här, alltså, ni vet. Kolla på matcherna, bror. Kolla, bror. Det börjar genom hans fötter. Bror, du sa att den här var rolig. Den här, nej, nu. Ja, nu. Jag trodde den var rolig. Men nu när jag hör vad ni säger. Bror, Cristiano Romero etta. Romero etta. Jag älskar honom. Okej, men fråga dig. Vem två? Bastoni. Magalhães. Ja. Oh, Grava Gabriel, Walla, ni släck. Alltså. Ja, nej, men de här tre är bra. Det är tre bra mittbackar. Det är bara att ni hatar Romero lite för mycket. Bro, Romero är min tvåa, bror. Jag dör för Romero. Ja, för han är gärna den här... Du är också tvåa. Romero, jag la honom så tvåa. Så det är bara du som verkar gilla Gabriel. Jag la Bastoni etta. Du har Romero över Bastoni. Vem? Det verkar bara vara du som inte gillar Gabriel Magalhães. Va? Nej, som gillar Gabriel Magalhães. Alla andra vill kasta honom, bro. Va, jag la han etta, bro. Han la etta, bro. Ja, 100%. Han etta, bro. Bro, jag kommer inte sitta och lägga Bastoni etta och såna här grejer, bro. Jag vet inte såna här spelare till mig. Vad är bra? Vadå? Skit, vad gjorde du förrän du pratade nu, bro? Var han sämst förra året, eller? Nej, han hade stunder, han var dålig, absolut. Han var inte katastrof, grabbar. Nej, släpp Gabriel Magalhães. Han har varit en av Arsenals... Obviously Saliba är that guy, Annie. Men Gabriel har varit där uppe i år, alltså. Ja, det är bara det. Hallas, vi har... Walla, kommentera eran. Någon har Romero etta, jag kommer bäna kommentaren. Ingen kommer ha Romero etta om du spelar sig. Nej, det är inte så farligt. Folk har bara fastnat på den auran. Åh, han är... Ingen kommer ha Bastoni etta heller. Det är den här... Folk har fastnat på att Romero är någon... Han har blivit en meme, bror.
Shunon är otrolig alltså. Med fötterna. Jag snälla, nästa gång du kommer på Tottenham, kom ihåg det här, okej? Okay? Jag säger inte emot dig, bro. Kom ihåg det här. Amman, när jag säger det, stå för. Ahmed, nästa gång du kollar på Tottenham och Romero spelar. Jag vill att du kollar varenda uppbyggnadsspel. Kolla hur han hanterar bollen. Jag ska göra det. Men sist du sa till mig, kolla Romero. Han får inte gula kort. Han fick rött kort. Nej, han fick det, alltså rött direkt. Han fick två gula och ett rött. Alltså, det var det här wow. När han försökte ta bollen, han kom på benet. Pass. Men. nej. Jag ska kolla, Walla. Walla, lägg märke till det. Om han får gul kort, jag stänger. Jag sa Walla nu, jag kan inte göra med det. Gul kort är okej, bror. Mitt back är okej. Jag gillar att du tog Bastoni etta. Start subcell nummer 6. Brassarna. Joga Bonito. Ronaldinho. Neymar, Vinicius. Ey, skit i... Lyssna nu. Skit i Neymar och Vinicius Aulan. Ni vet vad jag är på väg. Om någon här tar Neymar ett, jag går härifrån. Nej, inte ett. Om någon här säger till mig Neymar är nummer ett, jag går härifrån. Nej, jag gör samma med Vinicius. Skit i det där. Om någon här säger till mig Neymar är nummer ett, jag går. Ronaldinho, två Neymar, tre Vinicius. Enkelt. Ah, okej. Okay. Ronaldinho, Neymar, ja, så Vinicius. Så länge ingen säger Neymar är nöjd. Nej bro, vänta. Alla tror alla egentligen samma lista. Man kan argumentera att Neymar är etta, men man kan inte argumentera att Vinny är etta. Är vi överens om det? Nej, vem har sagt att Vinny är etta? Nej, jag undrar alltså. Ja, bro, ingen vill lägga Vinny här. Etta är såklart. Ja, etta nu. Kallas, vi alla tycker Gaucho är etta. Ja, etta är såklart. Gaucho är etta. Nej, det jag menar är. Vänta bro, vad menar du? Är Vinny över Neymar? Ja, Vinny över Neymar, bro. Oh my days. Redan. Det räcker, bro. Det är över, bro. Nej, jag vill att han får för Neymar. Nej bro, jag kommer att Neymar 2, bro. Neymar kommer att 2 MVP. Neymar 5 på, yani. Bro, Neymar. Hur kan du lägga Vinicius för det? Det räcker. Kolla, men vissa, bro, alltså, det finns debatter om att Neymar över Gaucho, bro. Alltså, det finns debatter i sånt här. Nej, vi ska inte gå så långt. Men att lägga Vinicius över Neymar, det är bara crazy. Det finns såna debatter. Men det finns absolut inga att Vinny är över. Det finns. Nej. Jo. För Neymar, han har gjort... Neymar, bro, han har gjort mycket för landslaget. Jag håller med. Wow. Jag håller med. Och sen i hans prime i Barcelona, det är skits. Och till och med bara när du säger, okej, PSG, jag också, jag hatar ligan och den är sämre kvalitet. Han har gjort kaos. Bro, varför tar du Vinny? Vinny, det Vinny har hört i Real Madrid de senaste 2-3 åren är större än Neymar, är mer imponerande än Neymars prime i Barca. Varför? Jag ska förklara varför. Bro, jag är inte så här igen, bro. För varje gång du tar den här lurarna och kollar på honom, bro, jag kommer tro att det är VM. Förstår du? Jag ska förklara varför. Man hör bättre här. Neymar, lyssna nu. Vi får inte glömma bort vilka Neymar spelade med, vilket lag han till. Det är en väldigt viktig del. Aha, Vinny spelar med bönder. Nej. Okay. Vinny var, han var topp 2 viktiga spelare på plan. I laget. Okej. Okay. Neymar i min mening var inte. När då? När pratar vi? Under Neymars prime i Barca. Så när Messi blev skadad. Ja Khalid! Ah. Vem steppade upp och gjorde kaos? Hur länge var Messi skadad? Kolla nu, det handlar om att Vinny han är vadå, där. Vadå? Ska du sätta mig en månad? Wallah, han var skadad ett bra tag. Okej. Okay. Vem? Säg en spelare som var bättre än Neymar i det laget. Luis Suarez. Okej, okay, säg en till. Jag kan inte. Messi. Aha, jag trodde du menade när Messi var skadad. Var Messi bättre än Neymar i det här Barca-laget? Messi är alltid bäst. Okej, okay. Var Suarez bättre än Neymar i det här Barca-laget? Jag tycker det. Men Antoni tycker Neymar. Okej. Skitsamma. Var Busquets viktigare än Neymar i det här Barca-laget? Nej. MSN var släppt om. MSN... Busquets var som Rodri i City. Nej. Utan honom det rullade inte. Nej, bror. Busquets, wow. Alla de här var wow. Men när vi pratar om MSN... Okay. Vi måste respektera. Bro, du kan ta varje spelare. Hela bygget var alltså fusk. Exakt. Min poäng är exakt. Real Madrids bygge har inte och är inte exakt lika fusk som det bygget var. Okay. Det Vinny gör. Jag håller med om landslaget. Det är för tidigt. Han har inte haft så mycket tid att spela landslaget än. Men bro, vad är han spelar? Han kan inte göra något åt saken. De värvar honom. Vad vi pratar om? Neymar? Jo, men vi pratar Neymars prime i Barca. Och han var inte ens topp 3 viktigast i min mening. Bro, Neymar som bäst, när han var som bäst. Är en bättre fotbollsspelare än när Vinicius har varit som bäst? Aldrig. Enkelt! Man lägger det så, bara. Enkelt! Aldrig. Det Vinny har gett mig senaste 2 år, jag har aldrig sett Neymar göra sånt där grej, bro. Nej, jag tror Vinny kan komma fri. Nej, kan! Självklart! Ja. Kan, ja, kan, absolut. Och det är inte jättelångt ifrån, fattar du? Kan, ja, men... Nej, Vinny, Neymar kör. Alltså, det där, han är... varför behandlar folk Neymar som om han är såhär... För han är... Nej. Här jag är med dig. Nu jag börjar, okay, förstår bra. Ni, kolla. Aha, Neymar är wow,
Men han är överskattad. Jag såg blinken, bror. Han är nej, nej. Överskattad? Ja, Walla. Tack. Nej, vad? Nej, Walla, i så fall, vet du vad? Nej. På Koran, han har en image av att han är någon top 10 goat. Nej, nej, nej. Det är det jag inte håller med. Han håller med. Han tycker det. Han tycker det. Kolla, fattar du vad jag menar? Nej. Alltså, bro, de senaste 10 åren, bror, när han har spelat boll, bror, han har varit en av de absolut genom bästa. Tiderna. Inte tiderna. Jag pratar om de senaste 10 åren, bror. Inte tiderna. Nej, ja, senaste 10 åren, obviously, han är med. Han är 9-8 plats, Janne. Vad händer? Ja, han är bror. Han är såhär topp 5, bror. Lätt. Så vad är det vi hypar? En person som har varit topp 5, men vi pratar om honom som han är wow. Ja, han, kolla, nu är om du har varit topp 5 till exempel senaste 10 åren, ja. Är det inte wow då eller? Okej, okay, Benzema är med i topp 5 i dina ögon. Senaste 10 åren? Neymar över honom, bror. Jag frågar om Benzema är med i topp 5. Topp 5? Ja. 10 år, tänk senaste 10 år. Han är wow. Jag vet inte. Ja, han är med i din och han är ingen wow. Bro, han är med i din. Jag vet inte, du dör för honom. Ja, 100% dör för honom, bror. Men på gud, Neymar är där uppe. Bror, han spelar det. Han är inte wow, inte Benzema wow. Nej, han är inte wow. Om 20 år inkom... Va? Real Madrid CL-titel. Jag håller med, han hade ett år. Benzema. Han hade ett år. Men det ett år, jag gillar att det är ett år. Det ska stå Benzema. På allt, inte bara ett år. Det är alltid ett år. När Cristiano pangade 40 mål, folk säger alltså, att han inte spelade i laget. Har du över 20 mål varje säsong? Walla, det finns en anledning. Han hade 10 år av bra. Har du över 20 mål varje säsong? Hämta inte det där snacket. Han hade 10 år av bra, viktig spelare i laget. Du vet, FIFA, viktig spelare i min karriärläge. Du kan ha viktig spelare, avgörande roll, eller du vet så här, något sånt här. Han var inte avgörande 10 år. Nej. Han hade ett år då han var avgörande. Och det för mig kan du kan inte lägga honom där bara på grund av ett år. Neymar har en image på Koran. Jag är som jag sa till Pogba. Han har en image av att han är, du vet, alla ungar när de hör Neymars namn, bror. Ah. Det är såhär, wow. Ja, för att han var him. Men mycket går till Joga Bonito-auran. Alltså, fattar du? När du ser såna typ av spelare, du blir alla fastnade på dem, fattar du? Så Jani, för de kidsen som du ser nu, där har jag kopplat att de ser Neymar. För det är Joga Bonito bara. Det är bara, alltså, det som vinner nu, alla där vinner för att han hämtar aura. Men yani, alltså, nu, för de som har sett din bror Neymar, det var inte bara Djokovic, han var bollare. Alltså, det var fotboll på riktigt. Han var skön. Inte bara skön, bror. Han var that guy, bror. Kolla, när han säger that guy, han var alltså, walla, han var that guy. Ey, det var två i hans lag som var för honom. Men skit i det där, bror. Det var därför han jibb. Men, Vinny också, Messi, bror. Hur gick det? Vinny är också två för honom. Det här hur gick det, bror. Han taggade till ett land där din fotboll inte den där auran och sen pengarna kommer fram. Och han gjorde kaos där. Nej. Och han gjorde kaos där. Men vi alla vet också. Han gick dit och 2 år senare helt plötsligt han var 3 igen. Men bror, när Messi kommer... Walla, men kolla vad han jämför med. Han pratar om... Alltså, det är 3 stycken. Någon som bara kommer dit, bror. Det är Messi. Nej, han har aldrig varit Mbappé, han har aldrig varit him. Och när han var him, det gick inte bra för honom. Chilla. Har Vinny varit... Ja, exakt. Ja, Vinny är him nu. Han har haft 2 spelare före. Vinny, nej. Ja, så det är inte Bellingham. Benzema och Courtois. Vem är him? Vem är him? Jag ser han. Nej, men då sa han. Nej, lägg det. Han vet att det är argument. Jag håller han sagt. Nej, vi kan inte. Alltså, fattar du? Det var Benzema och Vinny. Du sa innan det där CL, glöm bort det nu. Inte Modric. Inte Modric. Modric. Ja, det var ditt värsta lag. Vinny inte ser utan Benzema heller. Vem? Nej. Modric känns att fotron, det är inte samma Modric. Bro, det kom då Trivellan till Rodrigo. Och Kroos var bänk det året. Kroos var bänkspelare det året under Zidane. Vi alla vet, inte under Ancelotti, han var bänkspelare det året. Kolla, det Neymar, Walla, det är en sån jobbig grej. De ska kolla, de kommer säga, Ahmed, han ser emot sig själv. Han är wow, läken när folk lägger han med dem där. Men okej, när vi säger med dem där, vad pratar vi om? Bro, det är Vinicius. Det är de där, nu pratar Vinicius. Är det före Vinicius? Skit i Vinicius nu, vi pratar om det. Okej, men vilka är de där? För det finns ingen som säger att han är bättre än Christi eller Messi, bror. Nej, exakt. Och vad säger folk? Folk säger han är topp 3 genom tiderna redan. Nej, jag har aldrig hört det här. Okej, vi släpper Messi, Christi. Suarez över Neymar. Luis Suarez är över Neymar. Mbappé är redan över Neymar. Henri är över Neymar. Samuel Eto'o är över Neymar. Men jag fattar, Steven Gerrard, Coutinho. Det här är spel som... Coutinho! Don't push it. Oh, men det finns många spelare som är över honom. Absolut. Jag ser alltså, inte emot jag skulle kunna argue Arjen Robben över honom. Ey, bro, Sala. Du sa det här förut. Han började driva. Du sa det här förut. Sala över Neymar är crazy. På Koranen det är Sala. Jag skiter i. Sadio Mane är över Neymar. Ni har sett den här memen när han skickade honom så han hamnade i en pool. Har ni sett den? Well, jag vet inte om du är seriös. Ja, jag vet inte vad du menar. Sadio Mane. Bro, det räcker. Walla, de är inte över Neymar. Ja, man är över Neymar. Fusk. Lägg det som titel på den här. Ja, Di Marco över Neymar. Absolut inte. Nej, ni har Neymar bajs. Det är helt sjukt. Walla, det där. Han är överskattad. Nej, walla. Okej, chalas. Seriöst? Okej, ta bort Vinicius. Ronaldinho är kvar.
Lägg in Ronaldo, fenomeno. Inte Cristiano. Ja, han är sist. Neymar är sist. Vem, alltså Ronaldinho, Ronaldo. Nej, Ronaldo och Ronaldinho. Vet du, alltså nej, nu jag ser bara spelarna. R9, Dinho och Neymar. Hur hade ni gjort då? Han ska inte vara med där. Han ska inte sitta i bilen. Han kommer inte ändra plats för Neymar. Alltså, han ska inte ha någonting med de här två att göra. Vi hämtar en tredje. Romario, vi kan hämta Kaká till och med. Romario är med. Romario är etta. Jo, men min poäng är Neymar har ingenting med dem. Neymar har inget med dem att göra. Över R9 han är. Din kärlek för Romario är något annat. Men Romario, du vet, också en släpp. Säkert, bro. Men kolla, bro. Alltså, fattar du? När spelar du Shunon? 70... Jag bara... Bro, 70-talet, där spelar han. Snackar du om? Nej, kolla! På allt det här, det förklarar hans bollkunskap. 70-talet! Men, bro, alltså, på Gud, var bara snabb. Nej. Han menar du dinosaurien, han syns det. Bror. Det är äckligt. Han är en av få som har ut 100 mål i La Liga. Jo, men alltså, ni fattar vad jag menar, bror. Alltså, Jenny. Och hur länge var han i La Liga? Inte ens länge. Det var gratis. Bro, Romario har tagit det seriöst. Topp 3. Alltså genom tiderna. Om inte han hade lallat. Kan det vara lite dit gada? För du vet själv. Brassa. Brassa, ja. Han sket i. Jag tycker då om det hade varit så. Romario. Han gjorde en egen lista och svar på den. R9. Och sen Dinho. Men R9 är strax under. Jag ska inte ljuga. Nej, kom igen. R9 skador och förstörda. Han skrev dö för R9. Men jag tycker ändå... Ja, valla, det var det. Men Vinny, alltså... Att men, lägga han över Neymar, det är... Min, jag gillar inte Neymar som det person. Det är det som är problemet. Hämta inte nu. Jag var inte klar än. Som person eller killen, spelare. Killen, varför han gick till Real? Han... Nej, fuck det där, mannen. Jag vill inte ha honom i Real. Tack gud han kom till Real. När han var som bäst, hade du inte velat ha honom i Real? Vi vann 15 Champions League. Bram, han satt upp och kollade 3 på natten på honom. Han önskade han inte Real. Nej, då han var Barca-fan. Glöm inte. Han blev glad, bror. Neymar är en wish-version av Lucas Moura. Vem är det? Neymar är det? São Paulo. Ni såg inte honom. Alltså. Ni såg inte honom. Alltså, ey, nu det börjar bara bli... Nu det är den här, jag behöver iftar. Det är den där på mig. Alltså. Den sista var roligast i alla fall. Att se Vinny över Neymar. Det är sjukt. Walla, vet du vad? Kanske folk håller med. De kan kommentera. Nej, för det första, jag bryr mig inte om någon person som håller med. Men om de gör, fine. För vi käkar på grund av det, men... Walla, men du vet, det är så här, när de ser det här, då kommer de säga, what the fuck, hur kan han säga så? Neymar över... Det, hur, han är galen. Innan de har processat själva grejen. Folk processar inte grejen. Kolla igenom karriären. Kolla igenom karriären, vi kommer fortfarande säga Neymar. Kolla vad han har gjort och vad han har vunnit. Och så jämför bara med Vinny, 2 år. Det Vinny har gjort på 2 år. Han har vunnit allt Neymar har vunnit klubblagsmässigt. Det är chill. Redan. Sådär. Och han har varit avgörande. Om de säger Neymar gjorde mål i Champions League-finalen, ja, vet du vad, Vinny också mål i Champions League-finalen. Vi kan säga vad vi vill. De där grejerna vi kan jämföra. Landslag, vi behöver ta in. Landslag, han har haft ett VM. I landslaget. Han har haft ett VM. Lugn. Gör det tid. Jaha, du menar Vinny? Vinny, okay. Han kommer. Chalas, jag litar. Men då blir det ger det tid. Så varför kan du inte bara säga nu? Han har fått sin tid. Han har inte fått sin tid. Så antingen vi tar inte landslaget alls. Eller vi tar upp dem. Om det är mer snacket, då Neymar kanske övervinner då. Nu, idag. I landslaget? Idag. Nej, allmänt bara. Idag. Nej, inte övervinner. Det var det. Neymar Junior. Image. Glöm inte när du dog honom. NRJ. Glöm inte tiden när du dog honom. Det var länge sedan. Han var 17 år. Han hade sånt här hår. Skriv gärna om ni höll med våra listor eller om ni har egna preferenser på vem som ska köra bilen, sitta bredvid, sitta där bak, inte vara med. Subscribe om ni inte gjort det. 93% fortfarande som inte gör det. 193, det är skit. 193%. Oh, drick clean. Den baran håller jag hört, den är god. Men jag dricker den, inte den. Och vi ses nästa avsnitt. Hoppas ni mår bäst. Ramadan Karim och... Peace.